Hej på er. Jag vet egentligen inte riktigt vad jag ska säga. Jag har tagit med mig Topelius biografi som jag har läst igenom, och det känns som jag skulle kunna ta och läsa hur många kapitel som helst för er, för den var så givande för mig. Allt vad Topelius har gått igenom, vad han har skrivit, vad han har gjort, vad han har sagt och tänkt. Oh, han var en så fin man. Han har mycket kunskap och mycket vishet. Och jag tror att det finns ju det hos, inte bara Topelius, utan väldigt många människor som fortfarande lever idag, som man kan prata med och diskutera med. Men det som, nu hoppar jag helt här, den röda tråden försvinner lite, men det som var väldigt intressant i den här boken var det som han tog upp, till exempel om språkfrågan, materialism, krig, frihet och så vidare och vidare och vidare. Att sådana här stora tankar och stora förändringar är ganska långsamma. För det som han skrev för flera hundra år sedan är ganska samma som det är idag. Så förändring tar tydligen en lång tid för att människor ska bli bekanta med de här tankarna. Men samtidigt så blir det ju, vi lever ju en ständig förändring. Och mycket har ju nog förändrats sen Topelius levde. Men frågan är ju att förändra sig till det bättre eller till det sämre. Det kan man ju fundera på. Och det kan man ju också sist och slutligen påverka med hur vi lever och vad vi gör. En liten torsdagstank.